Ja, Emil och Anna, ni slutar. Berätta själva. Ja, man skulle vilja säga att det är ett beslut som har vuxit fram, men jag vaknade faktiskt under OS och bara kände att nej, nu är jag färdig med det här. Vi har levt det här i så många år och gjort exakt vad vi trott på. Och nu känner vi oss redo att få nya utmaningar och få prova på liksom ett annat liv. Men det är väldigt mycket blandade känslor. Men det känns mäktigt att få avsluta världscupkarriären här i Falun. Vad tänkte du när du hörde Annas beslut där under OS när du var hemma och tränade? Nej, men jag var rätt förvånad att jag var inne då på. Jag vet, en känsla att fortsätta, men sen när Anna gjorde det, då var det som att det sjönk in verkligen att det. Jag känner också att min kropp håller inte för den nivå jag vill vara på. Jag vill vara längst fram och vill kriga där och vara där. Tyvärr går den sönder och har gjort det sista året lite för mycket. Och det är svårt att göra sig själv rättvisa på ett sätt. Så du har också vuxit fram. Vi tycker det här är fruktansvärt kul. Både träna och tävla fortfarande. Men vi vill göra saker till 100%. Och det känns som att nu börjar vi jobba emot oss själva på ett vis. Så det känns ganska naturligt och skönt ändå att känna att nu är det här sista världscuphelgen vi gör. Får vi se vad vi gör framöver. Men vi. Nu åkte jag med kramp och hade ont i hela kroppen idag när jag åkte, och man känner att det är synd att inte kroppen är piggare nu sista helgen, men vi får blicka tillbaka när vi har fått lugna ner lite grann och varit nöjd med allt vi har gjort, och vi har haft fruktansvärt kul hela vägen hit. Ja, och det är ju liksom så här, vi fick frågan vad liksom är det bästa med de här åren, och sammanfatta liksom, ja, men som Emil säger, hela vägen från junioråren, det är ju 15-16 år i en mening, det går inte, men det jag kommer sakna mest är ju såklart gemenskapen med laget och alla de stunder man har fått uppleva, för den gemenskapen kommer man aldrig mer att få uppleva. Träna och tävla och få den adrenalinkicken, det kan man ju finna på annat sätt. Men just den här gemenskapen som vi har haft, det är nog det som man kommer sakna mest. Dina höjdpunkter då, Emil? Ja, men det är det direkt man har liksom känslomässigt är ju var det landslag i 15 år. Alltså man har rätt mycket minnen av jävliga stunder på läger och liksom tuffa pass och den här gemenskapen efteråt, att det är liksom det laget som man. Vi har varit ett härligt gäng i så många år och det var det. Fantastiskt kul. Förstår ni att det är slut nu då, eller imorgon? Nej, det gör vi inte. Och lite är det också, vi ska ju vidare på SM och liksom åka den här säsongen ut. Så att vi kommer fortfarande omges av våra liksom landslagskollegor. Och det kanske är i maj när de andra åker iväg på landslagsläger. Men våra ledare sa att det är i november ni kommer upptäcka när världscupen drar igång igen. Och jag tror nog att det kommer kännas tufft att inte stå på startlinjen då, men var sak har sin tid och vi har haft fantastiska år. Var det så här ni tänkte er slutet? Jag har aldrig tänkt. Nej, man tänker ju inte att man skulle lägga av. Det är väldigt speciellt. Nu var det nästan slump att vi la av samtidigt båda två. Vi har inte haft någon som helst liksom, vi skulle synka det, utan ja, nu är det nästan skönt att båda kände samma sak. Så vi får in i passionen, eller pensionen tillsammans. Så det blir spännande. Spela bridge och bingo och sånt. Ja, exakt. Nu kör vi. Ja.